Orsa ligger decemberkall mellan två tåg på Inlandsbanan. Mellan åren 1938 och 1990 byggdes nästan inga järnvägar i Sverige. Sen kom X2000. Sen kom miljöhotet. Sen kom nu. Man sviker en, så börjar allt. Man är helt stilla och så har man rest bort. Och direkt blir man bitter och så får man hem. Who is there in love and deeply care about? Det ska komma att kallas infrastruktur. Det är det här magiska med Avesta Krylbo. Man bokar billigare om man åker en station förbi huvudstationen. Det vill säga världen parasiterar på dem som bosätter sig på de orter man kallar centrala. Längtan är det enda säkra, och terror om den finns.